Idag ska vi göra en drink på rom. Det här är ett recept som jag och Emily tillsammans har kommit på en romdrink, och här är det en rom som är på 65% Ron Esclavo Expo Cask, så den är ganska stark, ganska sträv i smaken, men ändå har en tydlig sötma i sig också. Så det blir vår bas. Tanken är att det här ska vara en liten mysig sängfösare. Så vi får se. Jag har aldrig gjort den här förut. Nu blir det första gången. Så vi provar oss fram. Vi börjar med 4 centiliter av rommen. Så för er som kollade på avsnittet med smak också, skickade de en kondenserad mjölk. Och här har jag gjort ett hål på den sidan och ett litet hål här bara för att luften ska komma igenom. Och av den här mjölken så ska vi köra, vi kör 4 centiliter. Så har jag lagt min jigger så här på shaken och låter den rinna av all mjölk alltså då. Och under tiden den håller på att rinna av så kommer jag på sidan köra i 2 droppar av chokladbitter. Bara för att ge den en lite mysigare smak. Så gör vi så här. Håller i den. Och så kör vi in en lite till. Bara så där. Lite för smakens skull. Och så kör vi en tesked, eller en barsked, och en halv av muscovado och socker. Och så bara för att toppa av det hela så kör vi lite vaniljpulver. Solglasögon och sommarbil. Och så rör vi runt det här lite så att allting löser upp sig. Lite snyggt. För tomaten här är ganska krämig, så jag kommer ha i lite vanlig mjölk. Kommer köra i 2 centiliter havredryck. 2 centiliter. Och så rör vi runt. Bara för att den ska bli lite lösare. Och så kör vi lite is på med andra delen. Och för er som brukar banka jättehårt på shaken, det behöver man inte göra, eftersom att när man börjar skaka en drink så drar isen ihop allting så att luften drar ihop sig. Som ni kanske fick lära er i skolan, om det är kallt ute så är de här elledningarna, själva sladdarna, ganska spända, och under vintern eller under somrarna så hänger de lite. Och det är samma sak med en shaker, man behöver inte hålla på och slå jättehårt på det. Sätt bara på och börja skaka, så kommer kylan dra ihop den ganska automatiskt av sig själv då. Så nu hoppas jag att jag inte får på mig någonting. Där så kör vi en strainer på, en sil, en helt vanlig barsil som ni kanske har sett ofta. En lite finare sil helt enkelt då. Och så bara för att toppa av den så river vi lite muskotnöt på den. Så där. Där var drinken redo för att smakas av. I
i doften så känner man en lite lätt spritighet, och sen är det även just den här muskotnöts smak eller doften. Den var lite för spritig, så jag kommer faktiskt ha i 2 centiliter till av havredrycken, bara för att späda ut den lite till. Då ska vi se nu igen. Nu smakar den definitivt mycket, mycket bättre. Man känner chokladsmaken, man känner kondenserade mjölken, man känner sockret, man känner lite lätt vanilj. Rommen är ganska tydlig. Havredrycken är faktiskt inte så jättetydlig. Jag tycker inte det. Det var allt för det här avsnittet. Hoppas ni tyckte att det var kul. En liten snabb drink. Om man känner att det skulle vara gott med någonting innan man sover. Koll på er. Ta det lugnt och drick lugnt. Nu ska jag ge den här till Emelie.